Om ni tyckte att det börjar bli lite stimmigt här i studion så beror det på att två politiska veteraner just klev in här 10 meter vid sidan av oss. Vi ska tala om det faktum att små partier tappar förtroenden och röster om det när de sitter i regeringen. Det har vi ju sett både här i Sverige och andra länder. Och det blev väl ändå en sanning för Miljöpartiet i detta val. Så vi välkomnar Birger Schlaug och Olof Johansson. Hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Ja. Vilken snygg kofta du har. Tack ska du ha. Tycker att den kändes miljöpartistisk, eller? Ja, det påminner mig om valet 1988 när vi hade kofta. Ja, tack så. Du påminner om liberala valkampanjen nu i år. Nu ska vi inte vara elakt. Det var elakt. Kan man säga att en del av din kritik mot Miljöpartiet ligger i att man har tagit på sig för mycket kostymer och haft lite kofta på sig? Nej, jag hade faktiskt bara kofta 2-3 gånger. Så det är en väldigt mytbildning, men nej, det var inte alls. Kostymer får man gärna ha, bara man har bra åsikter. Ja, om vi ska gå pang på rödbetan då. Det är inte lätt att vara litet parti och gå i en koalition med större. Alltså, det här med litet, va? Det är ju en värdering. Du är medveten om det? Ja, absolut. Ja. Men man krymper gärna om man samarbetar med större partier. Det är väl det som är poängen i så fall, att man måste hålla ordning på numerären före och efter. Och ofta så krymper det ju. Ja. Och är inte frågeställningen då, om man är ett något mindre parti då, ska man inte hålla sig utanför regeringsmakt och istället förhandla med regeringen i sakfrågor? Jo, men Centern, ni var ju utanför regeringen. Ja, ja. 91-94 och framåt, 95-96 kan man säga. Så var det ju ett samarbete som var ett resonemangsäktenskap kan man säga. Mm. Istället för att sitta i en koalition. Och det är klart att det hade varit en större påfrestning. Det var en påfrestning i sig, därför att det var kris. Va? Ni kommer ihåg 500% ränta och alltihopa. Så att, det var ju inte, det var inte för att vinna poäng som man satte sig i ansvarsställning. Va? Utan det var ju för att någon måste ju ställa upp och rädda ekonomin. Va? För annars kunde det gått riktigt åt fanders. Och det här var... Men kan man inte säga att ni tappade ju i opinion och Centerpartiet och du fick ju till och med avgå. Var det, kan man säga att det var en konsekvens av det här ansvarstagandet ändå, att partiet tappade procentenheter? Ja, men det hade inget samband. När jag började 1987 så sa jag att den som behåller den här positionen i 10 år är inte dålig. Och då var jag alltså uppe i 11 och ett kvartal innan jag slutade. Så det var högsta grad självvalt och bestämt i förväg. Du har uttryckt dig kritiskt mot Miljöpartiet och deras regeringssamarbete med Socialdemokraterna. Ja, framförallt strategin. Jag är ju så mycket miljöpartist så jag tycker att Miljöpartiet ska synas och höras så mycket som möjligt. Mm. Men strategin var ju att språkrören blev språkrör för den Löfvenska regeringen. Och sossarna tillät väl inget annat, men å andra sidan gick Miljöpartiet in med det här att vara väldigt, väldigt lojal och inte driva opinion för det man kanske egentligen tycker. Och det är inte bra för demokratin, för väljare måste ju veta vad partier egentligen står. Mm. Så röster tystnar på det sättet. Och man kan bedriva den opinionen även när man har ingått i ett regeringssamarbete, så att säga. Ja, det handlar ju om regeringen. Ja, det tycker jag att man ska kunna göra, absolut. Mm. Annars så är det ju naturligtvis bättre om man inte tillåts till detta. Då är det ju bättre att samarbeta ungefär som Centern gjorde förut och som Vänsterpartiet gjorde nu. För det handlar ju ändå... Det är mindre viktigt att sitta i regering än att få igenom en så bra politik som möjligt. Mm. Jag ska ge ett exempel på det här som jag håller på att skriva en bok så att jag är full av anekdoter. Ett av uttrycken som Palme använde om mig, det var att jag var pausfågel i tv. Och det här visar ju lite grann på Socialdemokraternas syn på om folk tog för sig eller var för mycket i media. Va? Ja, det här var ju, det passar in i det här sammanhanget. Ja, det är samma stil. Alltså. Ja, men det leder ju in också på en intressant fråga huruvida det handlar också om det största partiets förmåga att samregera eller om det handlar om en allmän kannibalism. De, liksom, för de behöver också träna sig, skulle jag säga. Ja. Det är inte bara, det är inte ensidigt det här. Va? Alltså regeringssamarbete och kunskap i botten, värderingar självklart. Och det som Birger säger, alltså hur man får ut det där någorlunda oförfalskad bild. Va? Det är svårt. Det är mycket svårt. Men
Jag bestämde mig när jag var energiminister 76-78. Va? Då var det ett helsikes liv. Konflikt hela tiden. Va? Så bestämde jag mig för, jag viker inte ner mig. Utan det här får gå åt fanders. Det spelar inte någon roll för mig. Jag var utpekad av Fälldin och jag hade hans förtroende. Och jag körde hela tiden. Mm. Och det är klart, det ledde ju också fram till att regeringen sprack så småningom. Hur ser det ut framåt och hur ska man lösa det här liksom, olösliga till synes problemet? Ska man få inflytande och reell makt för sina åsikter i en regering där ett parti är väldigt stort, då måste det lilla ha modet att ställa så hårda krav så att man faktiskt också kan åka ur regeringen. Mm. Den stora partiet måste förstå att det lilla partiet menar allvar. Mm. För annars så blir man illa behandlad faktiskt. Vi går ju mot en framtid, det kan man ju se med fler partier. Jag tror det, att vi går mot en framtid, ja. Sådär. Vilken optimist du är. Men vi kommer att se fler partier som är något mindre än vad vi har sett tidigare. Vi kommer inte ha så stora socialdemokrater längre. Nej. Och kan det också betyda att vi kommer få ha fler regeringskriser? Ja, regeringskriser, det behöver det ju inte bli egentligen. Alltså, jag tycker hela den här debatten som nu är, den handlar väldigt mycket om vem som ska administrera någonting. Jag menar, det intressanta är ju ändå politikens innehåll. Och media verkar strunta i vad det är som ska beslutas. Nu är man mest intresserad om vem som ska bli statsminister. Jag tycker det är lite tragiskt. Det är väl ändå en förutsättning för att det ska kunna beslutas någonting överhuvudtaget kanske? Jo, men man måste också ha klart för sig att det som sker, det är ingen ko på isen på något sätt. Vi har en administrativ regering, det är ingen ekonomisk kris som på Olles tid. Och man följer grundlagens regelverk och ritualer måste ha sin gång. Så är det nog. Men det som saknas idag, det är ju strategi. Alltså det är klart att man har väl sämre möjlighet att bedöma utifrån än när man sitter mitt i smeten själv. Va? Mm. Men jag saknar egentligen ett sätt att bete sig som har ett långsiktigt mål. Och där man ser efterhand att det växer fram. Inte att man tar heder och ära av andra som en generell metod för att komma till maktpositioner. Va? Mm. För det funkar inte. Du är inne på den vuxna i rummet. Ja, det kan man. Ja, men jag tycker det är förbrukat redan. Eftersom han inte själv uppträder så. Men vilken är vägen framåt då? En analys är det mer fragmentiserade liksom, politiska landskapet också. Vem är det som ska skärpa sig i sammanhanget då? Ja, det handlar ju om att i första hand lägga ner personlig prestige och se vad man vill ha igenom. Det är ju det viktiga. Mm. Och sen göra en bedömning, hur får man igenom det här på bästa möjliga sätt? Jag tror att de flesta av oss vill egentligen vet hur det här kommer att sluta. Det blir Löfven som sitter kvar och han har stöd av antingen i regeringen eller också utanför av Centern och Liberalerna. Något annat kan det ju inte bli. Det finns alternativ. Ja. Tack snälla för att ni kom hit denna morgon. Vi är strax tillbaka. Finns nämligen ett annat.